Varmt välkommen till Radioschacket. Mitt namn är Mattias och du tittar just nu på YouTube-kanalen SM6YC On Air. Och på den här YouTube-kanalen så pratar vi om den fantastiska hobbyn amatörradio och du är förstås varmt välkommen. Idag på förmiddagen så hade jag flera trevliga radiokontakter på 80 meter och på 40 meters bandet. Och konditionerna på 40 meter var riktigt trevliga. Och de här radioförbindelserna, kontakterna med de här olika radioamatörerna har jag förstås då loggat i mitt loggningsprogram så att jag kan hålla ordning på när jag har kört den här radiokontakten, på vilket band, vilken tidpunkt och så vidare. Därför att jag vill kunna verifiera radiokontakten med hjälp av pappers-QSL eller digitala QSL. Ja, det är ju det som hela hobbyn går ut på, att ha radioförbindelser med amatörer runt om i världen på olika amatörradioband och på olika trafiksätt. Att man loggar dessa och kvitterar detta. Ja, det är ju det som hobbyn handlar om. Och det kommer vi prata mer om i den här filmen, så du är varmt välkommen. November 4 Echo X-ray. November 4 Echo X-ray. Hi, Rich. Really nice to hear you. You're 5x7 here at the Parkover. Jag vill verkligen uppmuntra dig och uppmana dig som ny radioamatör att komma igång med loggning av dina radiokontakter så fort som möjligt. Ja, för det är ju lite grann vad hobbyn handlar om. Att få en radiokontakt och kunna verifiera den. Och för detta då krävs ju en logg. Och jag har faktiskt loggat alla mina radiokontakter sedan jag blev radioamatör för snart 25 år sedan. Alla kontakter på kortvågen. Och jag har verkligen haft användning av detta. Dels så kan jag ju lätt ta fram vilka band, vilka länder, vilka signaler jag har haft kontakt med runt om i världen, så att jag kan söka olika diplom. Jag kan hålla ordning på till vilka stationer som jag har skickat QSL till och vilka jag har fått QSL till. Ja, det är verkligen toppenbra att logga alla sina radiokontakter. Och till en början. Men jag tycker också man kan logga sina första kontakter man haft på repeatrarna, så man kommer ihåg vad människor heter. Och det finns många bra sätt att hålla ordning på vad människor heter. Vi ska prata lite mer om SSH Callbook och Qzeta.com som exempel här. Men det är riktigt trevligt att givetvis komma ihåg vad människor heter och var de bor någonstans. Och man kan givetvis skriva i loggen om det var ett riktigt trevligt QSO. Det gör jag. Nice QSO, ett utropstecken. Så att jag kommer ihåg detta och kan liksom hänföra det kanske till nästa gång som vi har radioförbindelse med varandra, jag och den här stationen. Det finns idag inga bestämmelser på att vi radioamatörer måste logga varje enskild radiokontakt i en logg som det fanns förr. Men jag måste verkligen rekommendera det. Och jag har som sagt loggat alla mina radiokontakter på kortvågen sedan jag blev radioamatör. Och på den tiden så förde jag en dagbok för amatörradiostation. Det var på min bror SM6 UNCs uppmuntran att följa lite grann den gamla traditionen, och det var verkligen trevligt och speciellt att skriva ner sina första radiokontakter. Jag skulle också rekommendera dig att du skriver ner de här. Du har även då på din lokala repeater i början i alla fall då. Men idag så för vi ju logg på datorn och det är ju väldigt smidigt. Vi kopplar ju då datorn till våran radio och loggningsprogram och får allting att fungera, och loggningsprogrammet tar upp frekvens och allting du behöver att logga i ditt loggningsprogram. Riktigt bra. Och här har jag faktiskt skrivit att jag har haft min första radiokontakt den 9 januari 19.00 till 19.10 med SM6 UNC. Jag har gett han en signalrapport, band 2 meter, och jag har till och med klickat i att jag har skickat ett pappers-QSL. Jag har skrivit namn, jag har till och med skrivit min brors namn, för man var väldigt noggrann som ny radioamatör, och det är verkligen bra att man är noggrann när man för logg för sin egen skull. Och på QTH här och anteckningar skrivit första signalen, min första radiokontakt och nummer 1. Ja, riktigt bra gjort av mig som ny radioamatör, och bra loggningsetik, höll jag på att säga, loggningsrutiner. Ja, det är verkligen någonting man tjänar på i längden. När vi ska kvittera våran radiokontakt, när vi ska skicka och få QSL, så finns det här i huvudsak 2 alternativ. Dels så finns det pappers-QSL och så finns det digitala QSL. Och när det gäller digitala QSL så är det framförallt QSL från Qzeta.com och LOTW som är de mest populära och användningsbara. Och det är de jag kommer att nämna om mer i den här filmen.
Och när det gäller pappers-QSL, ja, jag måste verkligen rekommendera att använda pappers-QSL i kombination med digitala QSL. Ja, för då får du störst möjlighet att du får en kvittens på din radioförbindelse. Ja, det är så här att på vissa trafiksätt så är man mer aktiv på att skicka digitala QSL mot pappers-QSL. Om man kör det DX så kan det vara så här att de har bara möjligheten att skicka pappers-QSL, att inte kunna skicka ett digitalt QSL. Så då är det ju bra att man har pappers-QSL att skicka. Och det är också väldigt trevligt att få pappers-QSL, så jag måste verkligen rekommendera dig att kombinera både papper och digitala QSL. När ska man då skicka en kvittens, ett QSL på sin genomförda radiokontakt? Ja, det är en väldigt bra fråga. Och min rutin är så här att jag efter varje genomförd radiokontakt, varje gång jag har loggat ett QSO, så skickar mitt loggningsprogram automatiskt upp information till både QRZ och till LOTW. Så att motstationen, när den skickar upp till någon av de här plattformarna, så kan vi båda ladda ner en kvittens som helt enkelt är verifierad och klar att använda i olika diplomsammanhang. Så det är väldigt smidigt och ett väldigt snabbt sätt att både skicka och få QSL. När ska man då använda pappers-QSL-kort? Ja, förstås så kan man ju bara använda pappers-QSL eller bara digitala. Men kombinationen får man mest utav, tycker jag. Och pappers-QSL använder jag vid en rad olika tillfällen. Här kommer några exempel. Till exempel om jag har haft med en DX-station att göra som inte har möjlighet att skicka ett digital logg till qrz.com eller helst LOTW. Och då använder jag mitt pappers-QSL-kort. Och här om veckan så fick jag ett riktigt trevligt QSL-kort från Sam i södra Irak som verifierade kontakt här på 10 och 12 meter SSB. Riktigt trevligt. Och han hade då ingen möjlighet att kunna skicka ett digitalt QSL. Så det här gjorde ju då möjligheten att vi kunde få de här radioförbindelserna verifierade mellan varandra. Och så att vi kan få med dem när vi söker diplom till exempel. Jag använder också pappers-QSL. Jag har haft ett riktigt trevligt QSO. Och jag brukar ju skriva i loggen. Jag har haft ett riktigt trevligt QSO. Så jag kommer ihåg detta när det är dags att börja att gå igenom och skicka pappers-QSL. Och då brukar jag skriva en riktigt trevlig hälsning. Thanks for nice QSO. Utropstecken till exempel. Och ja, det känns riktigt kul att kunna verifiera den här kontakten på papper. Jag skickar också den när jag har haft kontakt med en svensk station för första gången. Och då skickar jag också en pappers QSL-kort. Det tycker jag är väldigt trevligt. Och jag skickar också till nya radioamatörer som jag har haft kontakt med på repeaten. Och här då att komma ihåg de signalerna, så är det också viktigt då att man skriver ner dem så att man kan skicka ett QSL-kort till dem. För det är ju väldigt trevligt att som ny radioamatör få ett QSL-kort hemskickat till sig kanske eller via byrån. När jag blev ny radioamatör så fick jag mitt första QSL utav SM6 AD Lennart när jag var med i Borås radioamatörer och bodde där. Och på den tiden så var man väldigt noggrann med att man blev presenterad på söndagsnätet och inkluderad i gemenskapen, och många där hade det som tradition att skicka ett pappers-QSL till varje ny radioamatör. Och Lennart han lade det med frimärksposten till mig. Jag glömmer aldrig när jag öppnade upp detta hur glad jag var att få ett pappers-QSL. Så det rekommenderar jag verkligen att föra den här goda traditionen vidare, att använda QSL till våra nya radioamatörer så de känner sig välkomnade in i hobbyn förstås. qrz.com är verkligen en bra sida där jag rekommenderar att man registrerar sig som radioamatör. Ja, där så registrerar man med sin anropssignal, sitt namn, och du berättar om ditt radioschack och människor är väldigt intresserade att givetvis veta hur du har det när du kör din radiostation, och många tittar ju in där under tiden som man har en radiokontakt och kollar in hur man har det och så vidare. Och här har man också då möjlighet att ange hur man vill ha sina QSL. Om man vill ha dem via QRZ, LOTW eller papper, eller varför inte alla tre alternativen, och ge dem den möjligheten. Och på det sättet så kommer du säkrare få ditt QSL på det sättet som du föredrar. Så
Jag rekommenderar verkligen att alla svenska radioamatörer registrerar sig på qrz.com för att helt enkelt berätta om sin amatörradiostation och för att utbyta information med andra radioamatörer såklart. Hur skaffar man då ett pappers-QSL-kort? Ja, här har jag använt mig av on5ur.be och gjort det QSL-kortet. Och logga in där så ser du verkligen fina QSL-kort och mejla honom några fina kort och så kan ni sätta ihop det tillsammans på ett bra sätt. Och det är förstås en framsida som man ska ha och även en baksida som ska funka för en. Men de är väldigt bra på att ta en dialog så att du får det QSL-kort som du önskar. Och när det gäller att skicka pappers-QSL så finns det beskrivet på SSAs hemsida. Det finns speciella rutiner för om man skickar inom Sverige och utanför Sverige. Och länk i beskrivningen. Och jag har också gjort en film om detta så du kan titta vidare på här. För att komma igång med qrz.com och loggning vid QRZ så finns det nu en länk här i beskrivningen och det är bara att gå in på den och följa instruktionerna. Det är väldigt enkelt att komma igång med QRZ. Och när det gäller American Radio League, LOTW, så finns också en länk här nere i beskrivningen. Det kan vara något krångligare att komma igång. Man ska ha olika certifikat. Man måste skicka in en kopia på sin legitimation och på sitt amatörradiotillstånd. Så då har helt enkelt en högre form av säkerhet. Så lite mer omständigt kanske, men när man väl har fått det att fungera så fungerar det alldeles utmärkt. Och jag skickar upp då både till QRZ och till LOTW efter varje genomfört QSO. Och med tanke på att man har båda de här alternativen så är det också då störst möjlighet att få ett QSL. Ska man använda sig av qrz.com eller LOTW, ja det får man förstås välja själv. Kombinationen som sagt kanske är det bästa. Det som skiljer dem åt är ju då att de har lite olika diplomprogram. Och helt enkelt också hur man registrerar sig. Det krävs ju då legitimation och amatörradiotillstånd för att legitimera sig emot American Radio League och LOTW. Och många anser att de här diplomerna är lite finare helt enkelt. Kan då bero på kanske bland annat då att man måste verifiera sig på ett så säkert sätt som möjligt. Diplomen från American Radio League kostar lite mer. Så det behöver man betänka på och priset på QRZ är betydligt billigare. Man kan ladda ner QSLen ifrån LOTW till qrz.com men inte tvärsom. Det tillåter inte LOTW. Får du problem med att komma igång med LOTW så skriv gärna det i kommentaren så ska jag se om jag kan göra en film om hur man kommer igång med LOTW. Ja, nu är det dags för att fylla på kaffekoppen här och för att jaga lite mer degstationer och andra spännande signaler på våra kortvågsband. Tack så mycket för att du tittade. Jag önskar dig allt gott. Glöm inte gilla, följ och klicka i ringklockan så du inte missar nästa spännande film. Allt gott ifrån SM6 Yngve Erik Cesar som tackar och slutar. November 4 Echo X-ray. November 4 Echo X-ray. Hi, Rich. Real nice to hear you. You're 5x7 here at the park over.